Hej. Hej. Har du diskat? Nej. Alltså, Fredrik! Tack för att du har diskat. Tack så jävla mycket. Ja, men du har ju väl för fan varit hemma hela dagen. Ja, men barnet har jag sagt. Kan du lägga av mig och ta detta sista? Fan vad jag är besviken på dig. Jag är så besviken. Men vad fan, jag håller ju på här. Nej, vadå, du kan väl lägg nej, av. Sluta. Ta bort det nu så kan sluta. Jag sluta. Kan jag ta, nu får jag ta nej, den här. Nej, men ge dig bara. Kan ja, men lägg av. Du delar det här utan att ens fråga. Ja, men du bara är ju sur hela tiden. Ja, men det här var tillskapet. Det är fan typiskt. Det är som din morsa. Kan du akta dig? För din men jag hatar ju. Jag vet, men du kan men, akta dig. Jämför inte mig med henne. Akta dig då. Fan inte mig med min morsa. Vad fan ska jag säga när du ger dig aldrig någon gång? Ja, men jag... Kan du akta dig nu? Jag är väl för fan inte som henne. Ja, men det är ju precis som henne när du håller på så här. Du har ju sagt själv. Du har sagt själv att det är så när du är hemma. Om du drar upp min mamma, då kan jag fan mig dra upp min mamma. Jag ska bara säga det. Det är så typiskt att du ska ta det. Jag ska bara, säga det. Jag ska bara säga va. Du har fan inte lärt dig göra ett jävla skit. Hon har behandlat dig som en liten prins. Jag tänkte gå på den. Det är där du kan bara säga. Det där, du kan göra någonting ju. Du kan ju ingenting. Men lägg av, säger jag! Vad fan har du på med? Fan vad jobbet är det! Hej Tinda. Är pappa hemma? Mm. Är mamma hemma då? Nej. Men Tinda, är du ensam hemma? Nu säger jag så va. Jag är så skitbesviken på detta. Men sluta nu. Nej, men lägg av själv. Vad puttar du på mig för? Men gör det bara när vi har bestämt för dem. Du är som din morsa. Ja, nu ska jag. Jag vet inte. Nu ska jag sopa upp det här. Nej, vem ska sopa upp det? Det är Gotland, va? Ja. Kommer du ihåg så allergisk du var? Jag fick en allergichock den andra dagen. Vi låg hela veckan. Mm. Ja, fast inte på midsommar. Nej, ja, just det. Det var ju den här hembygdsparken. Ja, och så regnade det. Ja. Mm. Tänk så lite hon då. Tindra, ja. Mm. Var så fin i den lilla klänningen när vi skulle dansa, kommer du ihåg? Mm. Och då hade bundit en sån blomsterkrans i en sån. Mm. Det kanske är ett semester vi behöver, Fredrik. Vi kanske ska åka till Gotland igen då? Såna. Mm. Det ska vi. Ja. Det gör vi.